TV-fäste och TV-uttag. Finns det två stycken invändigt i bilen. Och sedan har vi ju det utvändiga uttaget också. Den främre TV-platsen, ja, den har vi gömt här. Där vi då kan vrida fram en TV. Här ser man också switchen till TV-systemet om man har kabel-TV. Då kan man ju koppla in det i elboxen. Här har vi också TV-stången, antennstången. TV-antennen som man har uppfälld för att komma åt TV-signalerna. Så kanske man glömmer att ta ner den här innan man ska åka. Och när man då startar bilen så får man en larmsignal.